Hej, mitt namn är Anna och jag är en av grundarna till Cribbly, en tjänst som gör det enkelt för hyresgäster att byta lägenhet med varandra. Vårt uppdrag är att du ska lyckas byta bostad. Idag är det krångligt och dyrt där marknaden domineras av ett fåtal aktörer. Cribbly däremot är till stor utsträckning gratis, för vi vill inte tjäna pengar på att du sitter fast i din bostadssituation. Dessutom garanterar vi att alla de bytesförslag som ges är relevanta. Något som är ett problem idag, där många inledda byten faller isär för att någon av bytesparterna inte uppfyller alla krav. Vi har byggt Cribbly för att det är viktigt. Folk som bor i hyresrätt ska kunna röra på sig, men verkligheten är att trångbodda familjer sitter fast i för små lägenheter medan ensamboende inte kan byta till mindre. Det ska inte behöva vara så, och därför finns Cribbly, för att alla ska kunna hitta hem.